Hola amigos, estoy parado aquí en Puerto Banos. Vi befinner oss som sagt i Spanien och vi tänkte köra en hamburgerjakt där. Bara dra hem till lite följare, konungar, kings, vad fan man nu säger. Och kolla vad de går för vid grillen. Hamburgare är det som gäller idag. Men jag har en liten sån här grej i tanken nu i huvudet att det inte kommer bli så mycket grill i den här videon. Folk kommer steka, vet, det är mycket lägenheter här, lite hus här. Jag bryr mig inte, vi är i Spanien, vi ska köra en hamburgerjakt, jag är fett taggad på det. För det är faktiskt väldigt mycket svenskar som befinner sig i Spanien och speciellt runt om i Marbella och så vidare där vi är just nu. Så vi ska kolla vad konungarna går för, hoppas ni är taggade på det här. Om ni är det, glöm inte att lämna en like på den här videon. Prenumerera jättegärna på kanalen om du är ny, så kör vi igång. Vi lyckas ta oss in i ett gated community här. Vi ska då möta upp en grabb här nu. Han verkar bo här, eller jag vet inte riktigt om han bor här eller om han är här på semester. Men de verkar ha något lägret här någonstans. Vi ska se vad han går för när det gäller hamburgare. Återigen, här med. Han säger att han ska vara proffs, eller proffs och proffs. Jävligt duktig på burgare. Jag är jävligt taggad inför det här. Det är lunch by the way, så häng med. Yes, då kör vi då. Tjena mannen! Hola amigo! Tjena, tjena! Välkommen in! Tackar, tackar! All right, det här händer alltså. Det här det händer. Du har förberett som fan alltså! Jag har gjort mitt bästa. Här har vi lite såsar och sånt skit. Sen har jag försökt göra någon guacamole, men det har inte gått så jättebra med den. Men... Okej, men den ser ändå ajt ut liksom. Smakerna sitter, men avokadon var inte helt klar. Det är bara att smaka på om du vill. Den var, alltså smaken är perfekta, men avokadon var inte helt mogen. Den var för mogen. Den var god, jag fattar vad du menar. Den är lite hård, hård liksom. Ja, lite hård. Men det är som fan och manande. Mm. Men allt annat sitter här. Jag kommer göra en egen gjort sås. Jalapeno och sånt. Jag vet om att du tycker att du inte gillar stark mat sätt. Nej, men jalapeno är nice. Jag ska försöka vara snäll. Ja, okej. Okay. Alltså, folk tror att jag är en jävla mes efter allting. Jag gillar inte stark, sriracha är fett stark. Fan, är det här? Det här är inte typ sriracha va? Det är sriracha. Ja, det är någon spansk version skulle jag ta. Det är en jävla tiger på. I Sverige jobbar vi typ en höna på den. Jag vet inte vad det är. Bully arts. Har de bra grejer i Spanien, tycker du? Alltså 90% är handlat på svensken. Jaha, de har svensk butik här? Det ligger vid gymmet, paddel, real paddelgym. Jaha, okej, okay, all right, okej, okay, nice. Och det är grill? Det är grill idag. Det är inte stek? Det är inte stek. Jag var rädd för det, jag bara, okay, nu när vi är i Spanien, jag har en känsla att folk inte grillar här, folk står bara steker liksom. Alltså grejen är det, hade varit i Sverige så hade det varit underlättat jättemycket, för den grillen där hemma, den känner jag in och ut. Ja. Men den här grillen här uppe, den är, ja ni kan få se den, vi kan ju gå och kolla. Ja, oh jävla vad fett! Det ska nog gå att smasha på den här. Jäklar, du kör smash alltså. Ja, du känn här. Det känns ändå rätt varmt tycker jag. Jag tror man bränner som ja, jo, men det är bra, det är bra. Alltså man blir lite lurad av värmen också här. Såklart, det är typ 30 grader nu. Ja, det är riktigt varmt. Här har ni ut. Jävligt skön utsikt. Här kan man sitta och dricka cerveza. Här kan man må jävligt under. Men vart är vi befinner oss någonstans nu? Ventura del Mar, Puerto Banos. Ja. Och det är jävligt schysst ställe. Är det mycket svenska som bor alltså, här i området? Jättemycket svenska, men mycket fransk. Alltså, allting är jätteblandat. Britter också. Britterna är överallt. Alltså. Om du kollar där nere så alltså, 80% är britter. Och de är alltså... De är galna. De är överallt. Ja, de är överallt. Jävla britter. Jag tänker att jag gör som vanligt. Jag försvinner. Jag vet inte vart jag försvinner. Kanske sätter mig på en solstol här eller så. Fan, ingen aning. Och du gör ditt race. Jäklar vad mycket kött du har. Ja, jag vet, men jag tänkte ni tre stycken, vi är några grabbar också, så det blir... Ah, okej. Okay. Ja, men kör din grej. Jag måste bara säga att glödbädden ser jävligt nice ut också. Ja, det har varit igång nu typ en timme, så det måste fan vara varmt. All right, men lycka till. Kör hårt. Tack så jättemycket. Midjan Charla heter jag, 22 år gammal. Vanligtvis bor i Helsingborg, men nu är vi i Marbella. Och idag ska jag laga hamburgare till Sampe. Sett många av hans videos, det är egentligen inte jättemånga som levererar, men vi får hoppas på att vi kan göra det bra idag. Jag har gjort en och annan burgare i mitt liv. Just nu så förbereder jag såsen. Jag har gjort den här såsen typ 10-tal gånger innan, men Sampo sa han gillar jalapeno, så att det kommer bli lite extra jalapeno sådär. Det ligger där 4-5 stycken i. Nu kommer 3 till. Sen har vi majonnäs, ketchup, senap, peppar, salt, citron, sriracha, jalapenos och en krydda som heter så mycket som cayenne också. Till det har vi bröd, brioche. Köttet har vi där uppe. Istället för bacon har jag valt att använda pancetta. Det ska tydligen vara lite krispigare, tror jag. Ingen aning. Sen har vi cheddar. Det är inte ikosten, men
Jag har käkt den en gång innan. Den är faktiskt helt okej. Det är det vi kommer bjuda på idag. Sen här har vi också en guacamole som man kommer kunna äta till sidan om. Avokadon var lite för mogen, lite för omogen, men. Nu ska vi bara smaka av såsen här. Riktigt bra. Sen anledningen också till att jag kör en egen sås, det är också mycket för det här att alla videos som man ser, då köper de någon jävla maxsås på typ Ica och sån vanlig jävla dressing liksom. Du ska göra det eget. Det måste ju vara självgjort. Och bacon också vanligt, därför bytte jag ut det. Och sen hade de ju inte Icos den här, så jag fick ju ta den. Men det kan vara tur det också, för då är det inte samma burgare hela tiden. Vi kommer bjuda på smash burgers. Högrevkött. Pancetta. Och jag hade ingen sån här smash-redskap som jag har hemma i Sverige, men vi får hoppas att den stekpannan funkar. Sen kör vi det på grill. Jag är inte jättevan att jobba med såna här grillar, men vi får hoppas på att det funkar. Och nu ska vi försöka smasha burgarna så gott det går. Sen tar man lite olivolja på också för att den inte ska fastna. Det fastnar ju lätt. Men vi får hoppas på att... Puckarna är inte helt uppmätta, men de ligger mellan 90-110 gram styck allihopa. Glömde nästan vid Spanien. Skål. Sen nu, med tanke på att grillen inte var lika het som vi förväntade oss, med tanke på att den här plattan inte är gjort redan, kommer det ta lite extra tid att grilla hamburgarna, men... Nu händer det grejer, va? Eller improvisera ibland. Den här osten var faktiskt jävligt bra. Jag blev faktiskt förvånad. Men den var jävligt god. Nu låter vi osten smälta och bygger början istället. Nej, men det är jävla känsla. Det är helt annorlunda än från Sverige känner jag redan direkt. Liksom, här sitter jag i en solstol i 30 grader och får liksom tan samtidigt som koningen står där vid grillen och gör lite burger. Jag ska vara helt ärlig säga att det känns som att vi har kommit till ett jävligt nice ställe. Vi är i Spanien, vi är inte i Sverige, vi har inte samma förutsättningar. Jag vet om det är bättre eller sämre, ingen aning. Men jag tyckte grillen såg jävligt ball ut och sen att han kör smashed här, jag blir så för jävla förvånad. Det är många som har skrivit och sagt att fan kom till mig, jag är i Spanien för det är mycket svenskar här och jag är lite burgare. Och jag frågade liksom, är det grill eller vad händer? Och många sa liksom alltså fan, jag bor i lägenhet och så det blir steka och så vidare. Så jag förväntade mig att det skulle bli stek här också. Alltså teflonstekpannan, skittråkigt. Men så kommer jag hit och jag ser grillen, jag blir så jävla glad alltså. Så jag mår fucking kanoner. Så nu inväntar vi käket så hoppas vi att det här är dunder helt enkelt. Sen här har vi avokadoröran. Avokadon var inte helt, alltså den var lite omogen. Men smakerna sitter faktiskt jävligt bra. Så jag tror att han kommer uppskatta den jävligt mycket. Alltså jag har aldrig någonsin lagat eller ätit bacon. Jag äter inte gris, men han gillar den väldigt mycket, så man måste ju försöka fixa det liksom, och då blir det inte alltid 100%, men det ser faktiskt jävligt bra ut. Den ser crispy ut. It's ready. Och nu när vi är i Spanien så har vi lagt nockon åt sidan. Så att, det blir ingen nocko idag alltså? Nej, det blir faktiskt bira. Det är bira? Du får två stycken. Okej. Åh jävlar, vilken ost! Vad fan är det här? Alltså man har gjort rätt jävla mycket burgare i sitt liv innan, så att jag tror att den kommer vara
lätt bland topp 5 alltså. Ja, det är så. Jag skulle gissa på alltså, det. Alltså what? Jag blev fan förvånad alltså. Nej, vad sjukt. Så det är då briochebröd. Ja. Nice att du fick tag på det, för vi gjorde ju burgare häromdagen. Och vi var inne i en sån här supermarket och jag hittade, det fanns ett hamburgbröd. Och det var liksom korvbagan typ där riktigt dåliga hamburgbrödet med fram på. Ja. Alltså vi snackar torrt liksom. Om du lägger in det i frysen dagen efter, och alltså det är så här, det är bara smulor liksom, fattar du? Skitdåligt bröd. Men du har lyckats få tag på ett bröd. Har du krigat för det eller vart fan fick du tag i det här? Jag kan säga att jag har varit i jävligt mycket olika butiker för att få tag i det jävla brödet. Är det en svensk? Det var nästan så att jag skulle laga eget bröd också. Oh, jävlar! Okay. Alltså vi bakade eget bröd, det var så illa för att de bröden som finns i de flesta butikerna, de är ju katastrof liksom. Ja, det är så. Sen köttet, det var också att jag fick leta efter högrepp, men vi löste det till slut. Avokadon, ja, den var lite omogen, men det var fan jävligt god ändå. Ja, brochebröd, det är någon dressing i botten. Ja. Två puckar, högrepp, bacon, avokado, ost och lite mer dressing i toppen. Det är egengjord dressing i botten och i toppen. Avokado, guacamolen då som gjort själv. Det är inte bacon, det är en pancetta. Aha, okej. Okay. Det ska tydligen vara lite krispigare. Sen är det två puckar 90 grams högreppkött, två stycken cheddar. Och ja, den egna såsen då, jalapenosåsen som jag gjorde. Har du gjort den här tidigare liksom? Det här är din signaturburgare liksom? Ungefär, ja. Men istället för avokadoröran så brukar jag köpa picklaröret. Men jag vet om att jag gillar avokad. Jävlar! Nej, det här var nice. Grillade du det här baconet eller vad heter det? Ja, jag grillade allt. Allting är grillat på kolgrill. Alltså. Det är jävligt kladdigt nu, men det ska det vara. Jag skiter i det. Det här var grymt. Det här var riktigt jävla grymt. Från alltså, en annan grej jag tänkte bara säga. Ja. Alltså, finns det bra hamburgersanger här i typ Spanien eller Marbella typ? Nej, absolut inte. Nej, jag har märkt det. Bröderna ser ju katastrof. Det kan ni fan få veta allihopa. Bröderna som Marbella, den suger fan dasen. Ja, och jag hörde det av några andra svenskar, typ andra dagen vi var här. Dra inte till bröderna i Marbella. Det är sämst här. Är det för att de har andra råvaror här eller? Alltså jag kan ju säga att det cheese fries smakar ju alltså sur filmjölk. Och deras kött, allting är bara så jävla kladdigt. Smakar bara vatten typ. Alltså det är inte gott alltså. Okej, okay. Jag har inte testat det så jag vågar inte säga vad jag tycker och tänker. Men jag har hört av flera nu. Så jag antar att det inte är värt att dra dit liksom. Men finns det andra bra ställen? När jag äter burgare så gillar jag att ha smashburgers. Här nere så är det inte smashburgers. Det är de här tjocka. Det är feta burgare liksom. Alltså vad fan, de ligger efter utvecklingen. Det där tjocka köttet, de här, det körde man typ 2015 liksom. Ja, det är jävligt mycket sånt här nere. Ja. Det är typ så överallt på alla jävla semester man åker till. Så är det mycket sån feting. Det ser ut som en köttbulle liksom. Men det finns jävligt god öl. No cap. Det är ingen caps då, men alltså ingen hatt liksom. Den här burgaren var fucking sjuk. Alltså smakerna på den här var sin. Osten var fan grym alltså. Men det här är bara någon sjuk cheddarost liksom. Ja, alltså jag testade tre olika, men den där var ju asgo. De andra var ju lite bel liksom. Men den där var skitnice. Den hade jag lätt kunnat använda i Sverige också. Alltså. Ja, nej men jag håller med. Det såg ju så sjukt ut. Alltså en grym burgare, värsta solen, utsikt över vattnet, palmer och grejer och en kall bira i handen. Det blev inte alltså, bättre så. Vi skålar på den. Alltså det här är, jag mår fan 10 av 10 just nu alltså. Jag tror faktiskt han gillar den. Alltså, det verkade ju så på det han sa, men sen kan det ju vara så att han bara gör lite vita längre framför liksom. Så att, jag vet inte, jag gjorde en jävligt bra börja. Jag har gjort jävligt mycket börjar innan, så att jag vet ju själv att de är jävligt goda. Så att, jag tror faktiskt han kommer gilla den. Avokadoröran, pancettan, köttet, allting, det blev faktiskt succé. På den här grillen, tro det eller ej, så blev det jävligt bra. Sen fick han ju en bira till också, så att det höjer poängen med. Högt, liksom. Jag är faktiskt jävligt nöjd. Det hade kunnat vara lite bättre om det hade varit i Sverige. Då hade jag velat göra en annan sås med crème fraîche, men vi är i Spanien så man får ju ta det man har. Och jag tyckte faktiskt det blev jävligt bra. Nej, jag är så jävla nöjd. Mätt, belåten, fina aromer. Gifter sig så jävla trevligt. Det är... Den här är högt rankad. Alltså jag vill säga lätt. Alltså lätt. Nu säger jag lågt det. Topp 5 av... alla episoder, alla börjar jag har testat liksom. Lätt en topp 5. Jag försöker bara klura ut vad jag har käkat under den här seriens gång. Men ja, det är högt uppe. Jävligt högt uppe. Den här var bra. Alltså, jag vet inte vad det var. Det var länge sedan jag fick en avokadoröra på en börja faktiskt. Så det här var riktigt bra. Det var ju så här man gjorde liksom. Det var inte bara avokado utan det var så här. Även fast avokadon inte var så bra och mogen allt vad det var. Så jag kände fan inte att den var dålig av något slag. Och den där typen av... bacon, fast det inte var bacon. Det var riktigt nice, krispigt och jävligt trevligt. Och den här osten skojar man inte bort. Det enda jag kan känna att köttet var kanske lite för icke-fettigt.
Alltså lite mer fett i köttet har varit lite nice. Jag drog in på någon supermarket häromdagen och så ser jag att det ligger en kartong med två så här hamburgerpuckar. Då står det Wagyu på det liksom. Wagyu-kött. 5 euro för typ, jag tror det var så här 300-400 gram kött liksom. Alltså aldrig i mitt liv liksom. Finns inte på världskartan att det var Wagyu. Så jag vet inte vad jag tycker, alltså så här Spanien och deras kött här. Jag vet inte, nej, jag tror det är något lut som gömmer sig där. Bortsett från det, jag är så jävla nöjd. Riktigt nice. Nu ska jag njuta lite av solen och den fina utsikten. Och den här såklart. Tack som fan för en alltså jävligt grym början. Jag måste bara, alltså jag är helt ärlig, det var sjukt nice. Tack så mycket. Uppskattas. Ja, jag brukar alltid liksom komma med lite flak och lite liksom tack för att vi kom hit, men som sagt, vi är där vi är. Ja. Och jag glider inte runt med massa drick på mig. Så jag säger bara du får två nockoflak med och lite bars och sådär, men du får skriva adressen även om du vill ha det hit eller till Sverige. Till Sverige. Ja. Då löser vi det. Så det bara skriv upp på Instagram så löser vi det. Och så hör jag av mig. Om det här kanske är det best one. Jag har ju några till jag ska dra till. Eller det är lite oklart. Det är många som har skrivit. Kom hit, jag är här. Folk bangar ur. Det visar sig att de är på, jag vet inte vad, det är Barcelona eller Madrid eller något skit. Och det kan inte vi. Vi är i Marbella nu liksom. Så det kan bli så att det bara blir du och en annan i den här episoden. Jag är rätt säker på att även om det är jag, en annan eller fyra till så är jag bäst. Du är bäst. Jag gillar det här självförtroendet. Nice som fan alltså. Tack som fan då. Tack så jättemycket. Ja, ha det bra. Vi har tagit oss hela vägen till Malaga. Vi ska hämta en kille som heter Albin. Och det här ska vara en jävla konung han med som alla andra. Och det ryktas även som att han är från Skåne också. Och han flyttade faktiskt till Spanien bara för någon vecka sedan. Så han är ganska ny till hela alltet. Men det ska bli jävligt intressant att se vad han har att bjuda på. Så jag är taggad på det här. Häng med. Let's go. Mot Albin. Mot burgers. Och jag är jävligt hungrig som vanligt. Let's fucking go. Tjena, mannen! Tjena! Tjena! Är det bra? Du är bra själv då? Ja, det är fint, det är fint för fan. Oh, här var det svalt och skönt. Jag tror jag sa så exakt likadant hos andra grejer. Ja. Du kör igång! Men jag dricker bärs hela tiden. Jag är ledig för fan. Aha. Jag jobbar inte idag. Det här var inte den koningen hade igår. Det här såg till med Malaga på den. Ja, men det är alltså 4,5 euro för 12 bärs. På riktigt? Ja, så det blir liksom... Det där lät smattar nice. Till. Okej. Lilla köket. Ja, okej. I lilla lägenheten. Lilla lägenheten. Och var befinner vi oss någonstans just nu? Till alla som undrar. Och jag också typ egentligen. Benalmadena. Utanför en park som är stor. 5 minuter från stranden. Mm. 11 minuter från det nya kontoret när det kommer. Okej. Okay. Du har flyttat hit till Spanien? Som ja, jag flyttade för några veckor. Och hur länge är tanken att vara här? Det vet jag inte. Du vet? Jag stannar tills jag stannar. Fan, det är burgare som är där då. Du kommer steka sig. Ja, jag kommer steka. Jag har ingen grill. Nej. Med. Så jag tror grabbarna i linsen kommer att hata lite mer. Nej, men grejen är det är lite mer accepterat skulle jag säga att köra här när vi faktiskt är i Spanien. För det är typ lite mer lägenhet här kan jag tycka. Ja, det är lite mer lägenhet. Ja. Så det är lite mer svenskt att grilla. Ja, så är det ju. Och när man flyttar liksom som svensk till Spanien, alla kanske inte kan flytta till fucking hus liksom. Nej. För jag vet inte, får man ens ha en grill här ute? Det kanske man får. Jag har ingen aning. För det är mycket så att du får inte grilla, elgrill typ för du har det. Ja, så jag vet inte. Men vet du vad, det är inga problem. Kör stekpannan så, vet du vad, jag går ut och solar. Ja så. Albin, 20, kommer ursprungligen från Malmö och lite runt Malmö. Jag har inte bickan men jag har Malmö FF på bickan. Bärs, gillar att steka borgare. Idag blir det en smoky cheese med lite skånska instick på det. Det är ett uschips som jag har snutt lite från ett hamburgerhak i Malmö. Jag tycker det är Malmös bästa borgare. Jag har några ställen att testa innan jag alltså, bestämmer mig för det. Men uschipset. Det blir gott som fan, lite rökigt. Det blir lite krispigt i det också. Så den ska bara in i ugnen i några minuter och sen så kommer det bara chatta om det. Sen där jag egentligen växte upp i Höllviken så vid Kämpingstranden så har de typ sån här bröd. Eller de har inte det där för det var så Surfshack började faktiskt. När vid Kämpingstranden och de har liknande bröd så jag tänkte fan, det blir ball. Ta lite skåning i det hela. Skulle egentligen varit en chili cheese, men de har inte färska jalapenos i Spanien. Så det blev en smoky cheese, så lite rucola, lite finhackad bacon, engelsk, vällagrad cheddar, någon slags nötkött. Jag har inte blivit riktigt vass på spanskan så jag får jobba med det jag har. Och sen så blir det en väldigt söt briochebröd. Sen har jag gjort en, kommer vara lite Dijon i toppen. Och sen igår redan så vispar jag ihop en egen chili slash tabasco mayo från grunden. Så ägg,
solrosolja, salt, chili flakes och tabasco. Så har vi hela setet där. Sen kommer jag steka burgaren på ett lite speciellt sätt också. En lite garagebar i Höganäs. Och som jag inte hittade, ja, de har inte, hade inte någon färs med hög fetthalt, så jag får tyvärr använda lite smör. Jag har lite koll på att Sampe är inte riktigt nisch med det här med att steka ovansidan av brödet, men jag kommer göra det lite ändå. Och kolla där inne. Så att det börjar hända redan. Snyggt. Det är alltid smash. Om jag inte grillar. Men sen så ibland har man turen att ha ett stekbord när man grillar också. Där hemma. Men nu har jag ingen grill och jag har inget stekbord. Så jag får jobba med det jag har. Precis flyttat hit, men gott blir det i alla fall. Det var skämmigt om jag inte får upp den där Dijon-burken där. Alltså. Men även rucolan. Lagt i blöt så att den kan vara lite krispig. Dra vattnet snart så det inte blir helt slafsigt i början. Strömmen gick, men det löser sig. Har vi det klassiska ostchipset som jag skulle vilja påpeka, det är från Malmö. Men ostchipset kommer göra mycket crunch. Och nu är pannan riktigt varm. Jag går snabbt här och så gör början. Det är viktigt att på med mycket salt. Med baconet. Jag är inte så jätteglad i jätteknar på bacon i början. Jag tycker det smular för mycket och blir helt. Så jag kommer göra lite soggigt eller vad fan man ska kalla det. Smacka på den där. Där kommer det rosa bra, snabbt och smidigt. Några sekunder där. Dunda. Och där. Nej. Nej, men Albin verkar som en riktig jävla skön skåning, måste jag säga. Vi var hemma hos en skåning igår också. Det är så jävla sjukt, alltså. Jag fattar inte. Är det många skåningar i Spanien? Vad är grejen? Nej, men han verkar som en jävla lirare. Och bärsen. Vad fan är grejen med att alla dricker... Är det också en skåning? Jag vet inte. Det gick ju något brandalarm. Det var jävligt ositt där inne. Men jag vet inte fan. Och sen... Direkt när jag gled in och jag kollade in i köket och ser den här alltså vita osten nästan. Förstår du vad jag menar? Nästan ja, men ljusgul ost. Och jag tänkte bara, fan, hoppas det är någon bra cheddar ändå. Cheddar, det kan ju vara cheddar även fast den inte är liksom orange. Så jag hoppas det här blir bra ändå. Jag har ingen aning. Det ska bli jävligt intressant, okej? Okay? Jag vet inte, jag har inte så mycket tankar eller förhoppningar. Förutom att hans polare skrev till mig också. Så han bara, Albin är en fucking konung, ta med en. Så jag vet inte jag om han är konung på början eller bara konung som person. Men ja, det får vi se snart helt enkelt. Jag får klippa lite mer bacon. Det blir lite stökigt, men vad fan. Och det är alltid sjukt stökigt när jag bor här. Men här kommer den. Garagebar. För ni som har talat om det så har den ett rätt så bra namn. Denna kommer stekas i lite vanlig senap. Sen på den sidan där man har redan har stekt så lägger jag på pepparn så den inte bränner fast i början och bara smakar bränt. Det är inte den klassiska svettosten som man har i Sverige. Ja, de börjar rika som fan och brandlarm går igen. Nu är det lite fett i denna redan så jag kan ju faktiskt börja steka den andra. Så majun, den har jag gjort själv. Jag tänkte det är sånt. Stick och handla majo och blanda någonting i den för att kalla den din egen. Det gör inte jag. Jag börjar piffa till den lite. Och så där. Slår på den första. Som sagt, jag har ingen aning vad det är för kött jag jobbar med nu. Det var bara att försöka hitta något gott. Strör det emellan första och andra pucken. Sen så i toppen. Det där kommer vara en liten väl utspridd klick Dijon. Och så chips smulas lite. Så det är perfekt. Lite segt, lite knaprigt. Rätt så knaprigt och bra färg på den. Lite parmesan och cheddar i den, eller fan om det var parmesan, något parmesanliknande. Vi ser, då är en puck kvar, sen så ska den vara basically den.
fram med shotglaset. Lite vatten som man inte kan dricka. Och i ånga den. Vad fan är det här? Det där är mitt kära ostchips som jag hittade. Vad sa du vad det var? Ostchips. Ostchips? Ja, man steker den. Eller jag lägger in i ugnen. Här kan jag inte steka den för pannorna blir så jävla varma. Vad var det där under då? Där är klassiker. Vänta lite nu. Ja. Vad fan är det för ost? Detta är en cheddar. Men det är det? Det är bara att den inte är en sån plastkedda. Den är inte orange. Det är inte en orange cheddar. Okej, okay. Och ja, vad var det där nu? Lite bacon, rucola, ostchips, en hemmagjord mayo från grunden med chili, tabasco. Ja. Ostchipset har ett borgarhak i Malmö. Har du tagit med det från Sverige eller vadå? Nej. Detta har jag gjort själv. Sampe, min broder. Min broder. Bon appetit. Ja, men vad är det står här uppe då med texten? TGB var det mest liknande brödet som jag kunde hitta, men det står för The Good Burger. Ja, jag tyckte det var du som hade stämplat det där. Nej, tyvärr. Nej. Jag har inte redskapen, men jag ska in och hämta en bärs. Okej. Jag måste ju dock säga, om du bara själv känner så här. Tycker du att det här känns? Nej. Det är ju tyvärr inte det. Nej. Jag försökte lösa det med att olja in det. Ja. Vattna lite och värma lite. Men är Spaniens fel för att de har så dåligt utbud av bröd? Alltså det är mycket. Jag har försökt ha jalapenos i den här. Jag hittar inte färska jalapenos någonstans. Nej. Och jag vet, grabbar jag var tidigare. Jag har tummen att dra till 5 olika butiker tills han hittat bra bröd. Ja. Nej, men tänker baka det själv nästan. Det är så här. Vi var faktiskt nära på att baka det själv. Mm. Fast det blev inte. Nej, men det är lite pill liksom. Ja. Men okej, jag fattar ju lite vad som är på er. Men du får gärna berätta ändå liksom. Nej, men botten har du min hemmagjorda. Chilmaju. Ja, det är så. Egen alltså. Egen. Jag har vispat ihop den. Elvisp. Ja, okay. Och sen så lite tabasco, chili flakes. Alltså jag hittade inte ens chili att trycka ner. Färs chili. Vad är det? Alltså jag fick trycka ner tabasco och chili flakes. Det var inte sting i chili flakesen. Men den funkar bra i början. Ja. Och lite rucola som jag har lagt i vatten så att den ska få lite krisp. Rucola, det var vanligt. Mellan puckarna, lite soggy bacon. Soggy bacon. Lite soggy bacon. Ja. Det är så jag gillar det. Ja. Sen har jag gjort ett parmesan cheddar chips i ugnen. Mm. Som jag river och sen så lägger man in ugnen så blir det nice. Okej. Okay. Lite dijonsenap i toppen. All right. Och sen är det är vanlig högrev då antar jag liksom. Jag vet inte. Det är från en kossa. Ja, det är från en kossa. Det är från en kossa. Ja, men jag hoppas att det är. Men okej, okay, och sen snackar de om alltså osten. Det är någon cheddarost men ja, det är en cheddarost, den är bara inte orange. Ja, det ska vara en väl lagrad cheddar från England. Okej, okay. Den kanske är bättre till och med den. Alltså den smakar bra. Jag har inte testat smaken smält. Ska vi se. Okej, okay. Den här osten var nice. Den var nice. På riktigt. Och ja, den här var god också. Ja, den är obligatorisk. Ja, det ser ju lite så här. Lite sketchy ut. Det ser jävligt sketchy ut. Men det var riktigt gott alltså. Jag känner ju parmesanen där liksom. Ja, nej, men det är ju den blandningen med cheddar så får man fruktansvärt god. Man ska ju helst blanda några ostar. Då får man lite mer smak. Sen kan du inte blanda som tråkig husmansostar. Nej, wow, nice alltså. Okej. Okay. Ja, men skönt. Mm. Det är därför du skulle komma. Jag skulle göra nice burgare till det. Ja, men verkligen. Det är min grej. Bjuder hem. Ja, men alltså, är burgare en grej på riktigt eller så här? Nej, alltså, nej, det var faktiskt min vän som sa till mig att jag borde skriva till dig. Mm. För han skickade till mig. Alltså, jag har inte varit, alltså nu när jag lägger in i lumpen, jag har inte varit så aktiv med YouTubers och sånt. Jag har bara kollat mest på random saker. Mm. Och sen så skrev han till mig bara, han vill ha folk runt Marbella som lagar burgare. Och han brukar vara hemma hos mig och brukar steka burgare och grilla lite där hemma. I Sverige, och då sa han bara att du borde vara med. Och så tänkte jag gör mitt. Försöker inte göra så mycket research. Så det här var en alltså väldigt, jag tror jag aldrig ätit någon liknande burgare, men alltså det här var, alltså jag diggar med smaken och så. Ja, men jag gillar att göra lite egen. Tyvärr kan jag inte göra en egen Dijon eller något sånt, men jag försökte med majon i alla fall. Mycket salt till köttet. Det kände jag gillar det. Jag gillar det. Ja, det är gott. Den här var, alltså det var mycket olika smaker, men alla var riktigt nice tillsammans. Alltså jag måste säga det var. Ja, men det är för rucolan istället för alltså som jag säger åt Borg, krispsallad. Ja. Det går inte. Alltså jag klarar av det. Jag tror mycket den här orangea parmesangrejen själv, den gör alltså otroligt mycket smak. Jag vet inte om ni ser här, men alltså det kanske inte ser så jättetrevligt ut. Jag vet inte, det kanske ser ut som att det är. Det ser inte ut som en vanlig burgare med den här orange osten grejen, jag vet inte riktigt. Men nej, men får jag säga att borgarhak ja. I Malmö, Charlie's Burgers. Ja, du,
Jag har hört som fan om det. Alltså, och när jag var där nu, inte nu idag, förra året, skulle jag dit. Tror fan inte de har stängt på måndagar. Jo, på måndagar. Varför har de det? Och det var liksom min sista dag, sen skulle jag dö hem. Vad säger jag? Det var så här, ja, det var skittråkigt. Det är ett måste. Men det är bättre än Surfshack, eller vad heter de? Heter de Surfshack? Alltså jag måste ändå reppa Surfshack, för jag har varit med sedan de grundade Kämpinge. Ja, innan okay. De blev ett borgarhak. De finns det... i Höllviken också, eller? Ja, de finns i Höllviken, ja. Då, men de börjar också i Kämpinge. Alltså precis där i Höllviken. Och sen så just det, jag har stekt borgaren i senap. Jag har stekt borgaren i senap. En av puckarna har stekt i senap. Och själv? Ska jag välja det, så glömde jag steka den andra i senap. Men det är nog bra, för jag fick inte lika mycket senapsmak. Men det gör de på garagebar. Det fick jag länka till mig av någon släkting. Garagebar. Ja, ja. Det är 13:e bästa borgaren i världen, fick de någon vid något tillfälle. Det är det som ligger i Höganäs där. Höganäs, precis. Höganäs, ja. Jag har ju varit på lite roadtrip, testat mycket borgare. Mm, okej. Okay. Alltså grejen är, jag tyckte den här var... Alltså jag var... När jag såg den där, jag bara, vad fan är det här? Helvete. Men, alltså jag är ärlig, det här var riktigt nice. Det enda jag på riktigt känner är fan brödet. Ja. Brödet var inte nice. Min favorit är Willys. Willys egna märke, det som heter Gourmet. Inte liksom Garant Brioche eller någon potato bun eller? Alltså jag har testat många, någon potato bun eller Kåbrannas potato bun eller Willys egna. Alltså Willys egna bröd, det är så fruktansvärt bra. Okej, så det är the shit liksom? Ja, det är the shit. Och du har testat mycket bröd? Jag har testat mycket bröd. Då hör ni det där. Nej du, den här skulle du ha cred för. Ja, alltså, tack. Smakerna på den här var något nytt för mig och jag gillar det. Ja, det var verkligen. Ja, men jag är inte mainstream. Det är jävligt kul att du gör något helt eget, för det är många som kollar på det här och sen skriver de när jag väl gör såna grejer. Och så gör de det som folk har gjort innan för att men det där går, brukar alltid gå hem liksom. Det är såhär, det är så här, till slut kommer man till en gräns där folk får fan ta och testa lite nya grejer liksom. Man kommer inte jättelångt om man säkrar valen. Nej, ja, men jag känner verkligen det också. Och det börjar bli lite tråkigt. Så jag säkrar det. Jag drog igång brandlarmet och allt däremellan. Jag gillar sånt. Brandlarm är nice och bara det är kul när jag osar i köket. Jag gillar när det händer grejer liksom. Du, är det den andra eller? Tredje. Din... Jag var tvungen att ta en innan, jag måste vara skönt i video. Ja, vart köper man dem där? Det fanns en supermarket där uppe, tror jag. Det kan du säkert göra. Tänkte, det är ju en spansk öl. Jag tänker innan man drar hem liksom. Bara lägga på den. Ja, det finns någon röd pils nu som alla kör på här. Kuroskampo. Det är nog, någon billig. Finns hemma på mitt gamla jobb också. Okej. Okay. Ja, den bara okej liksom. Misslyckas som en djurslagare du kör. Ja, det var det. Kan inte jag. Det har varit en jävla bash-episod nu alltså, men... Alltså han är ju borgaren i sig. Det är mest brödet fallerar lite, men det är lite råvaror, lite extra ching som jag hade velat ha innan, som jag inte kan få tag på här. Jag är inte så orienterad än. Alltså det jag hade kunnat förbättra är ju brödet. Brödet är ju sjukt viktigt. Alltså brödet kan göra en hel borgare för mig. Och tyvärr så fick jag inte tag. Alltså det är ju sjukt svårt att hitta bra bröd. Det ska inte vara sånt fotbollskuppbröd som man får på när man var 10 bast. Går inte. Men jag tycker ändå, det är ju lite inslag. Han sa ju det att han inte hade testat så mycket av de smakerna innan. Jag tror lite saker från där hemma som jag sett på borgarhak. Det kan nog bli bra. Det kan nog bli riktigt nice. Det är ju brödet som fallerar. Och det är mycket av borgar, men fan. Jag skulle ändå säga att jag känner mig nöjd. Det skulle jag, absolut. Jag tyckte jag stekte det rätt så bra. Kan bli för mycket på ena pucken. Men ostchipset igen. Ostchipset är viktigt. Det var nice. Den var, alltså, jag vill ju verkligen vara ärlig så att alla förstår att det inte är någon fake shit och att jag bara kommer och säger att allt är nice även fast det inte är nice. Men den såg fan inte nice ut den här början. Jag ska vara ärlig och säga, den såg verkligen inte bra ut. Osten, inte orange och så vidare. Men de här smakerna har jag aldrig fått på en början tidigare och jag kan säga att jag älskar det. Varenda smak. Det jag sa till han där, det är 100% true och det är att brödet var inte nice. Brödet var verkligen inte nice. Det var hårt. Vad ska man säga? Det var inte alls en studs i brödet. Och brödet är jävligt viktigt. Tänk dig att det är brödet som håller upp alltså i princip alltihopa. Köttet. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det spanska köttet här när man gör burgare. Jag själv har gjort en burgare här om dagen. Och det var inte så bra utbud på det. Hade väl haft lite mer fett i köttet här också. Köttet kändes ganska, vad ska man säga, torrt. Lite hårt. Nu överdriver jag lite, men så ni ska få en bild av det. Så kött och bröd, sådär. Men resten av ingredienserna som man hade gjort, sjukt nice. Alltså otroligt bra. Den här osten, jag blev imponerad. Den var... Banger, verkligen. En helt annan typ av burgare. Det var inte den här klassiska ost, kött, vad vet jag, dressing och bröd liksom. Det var något nytt och jag gillar det som fan. Det ska man verkligen ha. Det blir lite klurigt alltså, men alltså det är mellan han och den andra grabben. Båda är skåningar, men jag menar, vilken av skåningen är den bästa? I don't know. Det var en bra burgare. Ja, det måste jag faktiskt säga. Jag
älskar smakerna. Allihopa. Det värmer, det värmer. Ja. Det är det som är meningen. Ja, nu har vi snackat jävligt mycket om det här brödet. Och du vet, jag har kommit överens om... Alltså det... Eller kommit fram till att det är fan Spaniens fel alltså. Alltså det blir lite så, massa menos. Ja, ja verkligen. Ja. Jag håller helt med. Och jag kan tänka mig att folk som kollar tror att jag bara säger det på schysst för att... Så här. Den såg inte ut då världens finaste. Nej. Det gjorde den inte, men... Den mest estetiska. Nej, verkligen inte. Men det smakade jävligt bra. Så det är bara det. Men vad fan, ni som kollar, testa och köra en början med de här grejerna som du sa. Det är bara det alltså, jag vill typ göra när jag kommer hem. Speciellt den här grejen som du gjorde, den här parmesan... Ja, det är urchipset. Ja, och det var riktigt nice. Alltså. Jag hade preppat innan, så det såg inte riktigt ut. Men det är bara hyvla skiten och så bara lägg det på en plåt. Eller ja. Om du har bra stekbord, stekjärn, så kan du få upp det rätt så lätt. Men ja. Ugnen är lättare. 200 grader. 4-5 minuter. Ja, som sagt, vi är i Spanien. Jag har ingen bil eller nockoflock, men jag brukar alltid ge en gift liksom till de är den till. Så, men du kommer ju stanna kvar i Spanien. Ja, jag bor här. Du bor här liksom. Ja. Så nock är rätt stort här i Spanien, så du kommer få en leverans. Två flak och lite barbells bars tror jag det blir också. Uff. Så det är bra. Det är nice. Ja, det är underbart. Så löser vi det. Så får jag tacka som fan för ett jävligt trevligt besök. Ja, tillsammans. Tack. Så tack för att du kom. Ja, men tack. Ha det så bra i värmen. Alltså. Nu är det så här att vi har bara dragit hem till 2 personer här i Spanien. Jag skulle dragit hem till 4 personer, men en av dem bodde 4 timmar bort. Det var Barcelona, Madrid, det var någonstans där. Och en av grabbarna kommer hit nästa vecka. Så det har varit lite missförstånd där. Så det blir bara 2 personer som vi åker hem till i det avsnittet. Men vi tänkte att vi drar in på någon restaurang och testar vad de har här. Nu är klockan 4. På dagen och de har ju sin siesta här nu. Jag vet inte vad det är. De går och slaggar mitt på dagen och sen så vaknar de upp och så fortsätter de knega jättekonstigt. Så väldigt mycket ställen är faktiskt stängt just nu. Men jag har hittat ett ställe här där vi befinner oss just nu. Det är inte i Marbella. Vi är typ 40 minuter därifrån. Vi är ungefär i Malaga och det finns en ställe som heter Hamburguesa här som ska ha lite burgare. Frågan är väl vad de lever upp till sitt namn. Så vi ska testa en hamburgerstang här nu i Spanien och kika hur det är. Häng med. Och här har vi då menyn här då. Jag vet inte riktigt. De heter Hamburguesa. Hamburgeseria, Café Raquel. Jag vet inte riktigt, men det här är... Jag kan se 2,5 börjar jag se på menyn här. Och det här verkar de köra något ägg på den här. Jag vet inte vart osten är. Brödet ser inte jättenice ut här. Men vad vet jag? Vad vet jag? Bilderna kanske... Det kanske är clickbait åt fel håll, förstår jag menar. Så när början kom in så är den helt jävla galen. Men jag tänker väl att jag beställer in... Den här kostar 4,60... Euro Panduro. Så jag beställer in den här rackaren och så kollar vi vad den går för. This one, this burger? Yes. I want this one. Okay, so I eat here. Is there cheese on the burger? No. It's not. Can I add the cheese? Yeah. All right. Do I pay now or after? Well, whenever you want. So. Whenever I want, okay. Ja. Fan, jag... Om man heter hamburgesa, då ska du fan vara bra att göra, men det är inte. Nu kommer de med vatten överallt. Vattnet kanske är bra, jag vet inte riktigt. Får se. Vilket jävla gott vatten! Åh fy fan, vart är det här ifrån? Så är på spanska, ingen aning. Men vi inväntar en burgare här då, så får vi se hur det är. Jag är sugen på att rosta lite idag. Hoppas ni är taggade på det. Så tänker jag att jag ska ta ett snack med ägaren sen och fråga vad fan det är någon... Nej, jag skojar. Det här var nog den största hamburgaren jag fått in, kan jag säga. Jag bad ju om en cheeseburger liksom, så att säga. Men jag fick ju ägg på hamburgaren som vi ser där. Sen har vi en ostskiva. Den ostskivan ingick inte egentligen, men jag bad om en ostskiva på den här. Det här kan vara den sjukaste hamburgaren jag har fått. Jag trodde han skulle gå till ett annat bord när han skulle lämna den här, men nej, det var till mig. Nu kör vi helt enkelt. Det är ändå 50 spänn för den här typ. Det är ju bra pris. Tror inte vi har någon... Nej, vi har ingen dressing alls. Ingen dressing. Det är kött, ägg, ost, lök och sallad. Och en tomatskiva. Wow! Who made this? Blant tugga? Nej. Det är min, det är min, det är min, det är min. Lite ägggula. Det var fan den äckligaste hamburgaren. Hamburgaren. Jag har käkat. I hela mitt liv. Till och med Bosse, lokalkändisen i Dalarna, hans burgare var bättre. Nej, jo, ljuger. Hans var bättre och den mådde jag illa efter. Den här vet jag inte, jag kommer ju, vet inte hur jag kommer efter den här. Vad är det här? De kan inte heta hamburgesa och det här är deras hamburgare. Det borde vara olagligt.
här, filmar ni. Vattnet däremot. Det ska man cred för. Jag brukar säga att jag alltid käkar upp oavsett vad när jag gör med hamburgervideosna. Oavsett hur äckligt det är, jag käkar alltid upp. Jag är ingen jävla som sitter där och bara, nej men en två tuggar. Men det här, jag tror fan inte det blir en till tugga alltså. Hamburgese. Kolla där, läs den här skylten. Burgers, baguette, many dishes, drinks and spirits. Take away, coffee machine. Det här är ju pommes, det här ingår inte i själva jakten men ändå. Det var ju noll fras i de här. Okej, Karin, du som säger, jättekonstigt avsnitt blir nu här, men du som kan pommes så här, vad säger du? Nej, det är skolans pommes. Ja, nej. Tänk er så här mjöl i potatis, så här mjölpotatis. Nej, men tänk er när man fick korv och pommes i skolan och man tänkte, yes, det är pommes idag. Där sa du något. Och så glider man fram och mattanten smäller upp på din tallrik. Ungefär i den stilen. De kanske ser lite bättre ut här, men de smakar väldigt identiskt med det. Men vem är jag? Vem är jag att döma? Vem fan är jag? Jag är bara en loser som sitter här på ett svettigt hamburgahak i Spanien. Så jag håller käften nu. Nej, men det var ju ingenting att hänga i granen. Det var det absolut inte. Jag skulle ljuga om jag sa att det var bra liksom. Så finns ju ganska mycket att jobba på. Försöker komma på nu om det var någonting på den där tallriken som jag kan tycka var nice. Men jag vet inte. Den här isbergssalladen kanske var... Nej. Nej, man har inte isbergssallad på en hamburgare, komma på nu. Där vattnet, återigen. Köpte en till nu när vi dog härifrån. Det var jävligt nice. Ska man ha big up. Bra vatten, kallt som fan. Jävligt lent i halsen. Inget knockoflak till det här stället. Kan jag säga rakt av. Damer och herrar, jag känner typ att jag är klar med Spanien. Jag har varit hemma hos två grabbar. Jag har testat ett hamburgare som var för jävla dåligt. Jag vet inte riktigt hur det här blev. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Om ni tyckte den var någorlunda okej, glöm inte att lämna en tumme upp. Prenumerera jättegärna på kanalen om ni är nya här på kanalen helt enkelt. Eller bara på videon. Ingen aning, vad fan som helst. Tryck på den här prenumerera-knappen. Vi har ett mål och det är att nå 500 000 prenumeranter. Så om den här jävla prenumerera-knappen är röd på något jävla vänster, jag vet inte varför den skulle vara det, så tryck på den så att den blir grå. Jag tror den blir grå när man prenumererar. Ja, det borde den bli. Och sen får ni gärna skriva ett ställe jag borde dra till och köra såna här hamburgerjakt. Jag vet att ni skriver hela tiden olika städer. Nu är faktiskt, alltså högst upp på listan är faktiskt Norrland just nu. Det är extremt många som har skrivit, men vart i Norrland? Norrland är jäkligt stort, så skriv jättegärna. För nu står jag utanför flygplatsen här. Jag ska hem till Sverige nu igen. Och jag är taggad på lite mer burgarjakt. Så skriv jättegärna. Så hörs vi och ses i nästa video. Ha det bra. Tjena.